Hej! Nu har ni kommit till Curunova TV i Smedjebacken. Och idag ska ni få träffa Anna som har en firma som heter Dalavippan. Hej och välkommen! Tack! Hej! Jag vill att du presenterar dig lite, vem du är och hur det kom sig att du startade Dalavippan och varför heter det Dalavippan? Jag heter Anna Bransell och för 4 år sedan så startade jag upp Dalavippan med en lånad dammsugare och lånad bil. Jag stod i ett vägskäl i livet och kände att jag ville ha ett eget företag. Jag har varit egen i många år men stod i ett vägskäl och skulle göra någonting nytt. Och jag funderade och funderade på vad jag skulle göra. Så eftersom jag är en coach så brukar jag säga till andra, du ska gräva där du står. Så då sa jag det till mig själv, för jag började leta ganska långt utanför mig själv och kom inte på någonting. Jag kände att jag fastnade, men jag började tänka inåt istället och tänkte, vad är det jag kan? Jo, jag kan städa, jag kan tvätta, laga mat, sådana där bitar. Jag hade själv en gymnasieutbildning när jag gick i skolan och det var gamla husmorslinjen som då hette konsumtion textil. Och vi fick lära oss att knyppla, väva, laga mat, städa, stryka skjortor och den biten. Så jag var ju faktiskt skolad också. Och mitt intresse för husmorskunskap har varit stort genom alla åren. Jag har läst mycket om det. Så jag kunde lite grann om bikarbonat, etika, så på den biten. Och för mig då var det en självklarhet att jag skulle städa med det. Dessutom så bodde jag i Brasilien som barn. Och där hade vi ombrigada har jag för mig att det heter. Och de sköter om hemmet då där man bor och jag såg alltid upp till henne och jag kommer ihåg att jag och min mamma hjälpte henne mycket med storstädningar och sådär och jag tyckte det var så roligt och spännande. Så därav mitt intresse för städning och varför det blev det. Jag tänkte, men det här kan jag göra någonting med. Och själv hade jag också bott i ett väldigt stort hus med 14 rum. Och i 7 år så hade jag själv städföretag hos mig som var hemma hos mig och städa. Och jag kommer ihåg, jag tänkte ibland sådär, ja men sådär skulle nog ha gjort på något annat sätt och så. Och då tänkte jag, men någon gång startar jag, men då kan jag göra så, tänkte jag. Och på den vägen är det. Så Dalavippan är ett husmorsföretag där vi städar med ättika, bikarbonat, såpa, ibland till och med citroner, citronsyra. Så vi använder de gamla teknikerna fast på nytt sätt kan man väl säga då. På den vägen är det. Och det har växt och det knakat. 3 månader efter när jag startade så köpte jag in den första bilen och anställde den första personalen. Vi räknar med, jag tror att vi är 5-6 stycken heltidare, men det är tilldelat på 14 personer just idag då. Så att det är många som jobbar deltid. För det är så de vill ha det helt enkelt. Så att nu söker vi i Ludvika, Borlänge, Falun och vi är på G att öppna i Örebro också. Så där söker vi också personal. Du växer så det knakar. Jajamän. Anna, vad var det för några orter egentligen du hade nu då som var mer som du skulle behöva rekrytera? Det är Ludvika, Borlänge, Falun. Borlänge, Falun brukar sitta ihop. Och Ludvika, Smedjebacken, Grängesberg sitter ihop. Vi har viss behov också i Hedemora. Vi ska också, precis på G, att öppna upp i Örebro. Så inom ett par veckor så behöver vi någon där också. Och det är ju chans att växa in i företaget också. Bra, och då behöver ju du rekrytera där också. Ja. Och jag vet ju att du har ju rekryterat i många år, så det här kan du. Vad är det som krävs för att jobba hos dig? Framförallt så är det
Du måste kunna svenska språket mycket bra, alltså flytande. Du behöver kunna läsa mellan raderna vad kunden vill helt enkelt. Man ska veta, man ska förstå vad som sägs och man ska kunna göra sig förstådd. Man ska kunna ta en arbetsbeskrivning, kunna läsa den. Och sen behöver man körkort och bil. Egen bil. Ja. Man behöver ansvarstagande. Ja. Man behöver stort ansvar. Behöver de ha något betyg och intyg på lokalvårdsutbildning eller kan de komma till dig och du gör någonting som du kollar av på plats? Man behöver känna att man har blicken för städning. Blicken för var sak på rätt plats så att det ser prydligt och snyggt ut och kunna se vart det är smutsigt. För att komma in i Dalavippen så avlägger man ett arbetsprov helt enkelt. Och intervjuer samt referenser behövs också. Och har man erfarenhet så väger det väldigt tungt. Det är bra. För referenser är väl någonting som du kollar? Absolut, hela tiden. Minst två referenser. Minst behöver. Två, ja. Ja. De som inte har referenser, det går bort. Ja. Ja. Här är ju det här att ni går ju hem och städar hos människor. Hemstädning. Så det är ju väldigt viktigt att du vet vilka som får de jobben. Exakt, och vi är väldigt noga med säkerhet. Och det har ju med att vi, precis som du säger, vi är hemma hos människor. Och vi tar även ett utdrag från polisregistret. Man får inte ha någonting på sig för att jobba hos oss då. Precis. Men du har andra städningar. Du har företags- eller butikstädning eller någonting sånt annat. Ja, vi har företagsstädningar. Det kan vara kontor, det kan vara butik. Personalutrymmen och sånt. Och flyttstädningar har vi mycket också. Och fönsterputs. Vårstädningar, höststädningar, storstädningar. Ja. Du har hela katalogen full, hör jag, med tjänster. Ja, det har vi. Bra. Vi handlar även, ibland har vi till och med vår rulla hår. Just det. Det kan vi också göra. Och då är det ju klart att vi skickar rätt person, den som kan det dit. Sen har vi även fått packa kartonger inför flyttar. Och så det kan också förekomma. Flytta, hjälpa och flytta lite möbler från ett rum till ett annat. Inte en flyttfirma, inte så. Men flytta kanske ett bord eller en bokhylla från ett rum till ett annat rum. Hjälpa till att sortera ur sådana tjänster också. När ni tvättar fönster, då kan också gardinerna få komma upp. Absolut, absolut. Och stryka. Man behöver kunna tvätta och stryka. Stryka både kläder och gardiner. Veta skillnaden, vilka material, vad det, hur mycket grader på strykjärnet det ska vara. Då. Det är jätteviktigt att kunna. Och ni lägger i tvätt också i deras, om det skulle vara så. Så pass. Vi tvättar också åt andra. Det är inte så vanligt. Ja, det är viktigt att kunna det. Och kunna liksom grunderna i det. Vad bra. Då ska vi se. Hur ser en arbetsdag för en av dina anställda? Man tar mycket eget ansvar. Man har direkt kontakt med kunden själv. Man åker ut till kunden själv. Alla kunder har sina egna städkit från oss. Och om de inte skulle ha det så har man det med då i sin bil. Så åker man ut och man kan åka hem till någon, vara där ett par tre timmar kanske. Och så kommer nästa som kan vara ett företagsstäd. Och så kan man kanske avsluta dagen med på en flyttstädning eller någonting sånt. Eller en fönsterputs. Eller så kanske man har en annan dag, kan man kanske ha 3 stycken hemmastädningar. Och en tredje dag kanske man bara är på en flyttstäd. Så det är lite olika. Så i början så får man vara med
personalen ut. Sen när man har blivit lite varm i kläderna, då läggs man på egna kunder som man ska ta fullt ansvar för själv. Mm. Så vi matchar personal med kund. Så. Mm. Så ena dagen är inte den andra lik? Nej, det är det inte. Väldigt olika egentligen. Ja, det är det. Och man behöver vara flexibel för att klara av det här helt enkelt. För det kan ju vara att någon kund är sjuk till exempel, och då får man åka till ett annat ställe. Så man det blir ett hår liksom i sitt schema. Ja, precis. Så då får man kanske... Då måste man kunna ställa om och åka till ett annat ställe och städa. Får jag vara nyfiken på vilken lön man har när man jobbar? Ja, man har... Ingångslönen är lite olika beroende på om man har körkort eller inte och erfarenhet. Såklart, om man har en väldigt lång erfarenhet och är väldigt duktig, då är det såklart att det lönar sig. Så är det ju. Jag behöver inte säga några kronor, men jag tänker ingångslön, avtalsenligt lön. Ja, allt det är ungefär. Det vi är ännu inte så stora att vi har avtal med fackligt, men vi vet ju ungefär vart de ligger, och i vissa fall så ligger vi högre faktiskt än fackligt. Så. När man har egen bil då? Hur står det med resekostnader och sånt här? Man får resekostnader enligt alla normer som gäller. Milersättning som finns. Jajamän. Man går ut. Ja, precis. Man behöver inte ha en kombi, va? För att jobba hos dig. Nej. Det går bra med en liten bubbla. Ja, ja då, det går jättebra. Bra. Nu tänker jag höra, hur går det till att få tag på dig med ansökningar? Ja, man kan ju lämna in ansökan till er. Och därigenom först. Och sen sållar ni. Det gör vi. För det var ju de här kraven som du sa. Ja. Körkort, egen bil. Ja, flytande svenska. Kan städa då, man måste kunna städa, för annars är uppstartsträckan alldeles för lång. Ja. Och plus för att man behöver lära sig dessutom med husmorskunskaperna. Så att det är ganska mycket att ta in. Är det. Så vi tar emot alla ansökningar. Om ni har tyckt att det här var ett väldigt intressant företag att jobba på. Så att det kommer att ske så här runt om i landet som hör det här. Det är att ni tar kontakt, ni som är inskrivna på Curonova, hör av er till era coacher. Coacherna skickar sedan dem vidare till mig. Och utifrån det så kommer det till Anna. Så gör vi. Precis. Vi har ju även franchise-möjlighet. Du tar det. Ja, då tar vi den också. Ja. I företaget, eftersom det är ett ganska nystartat företag, så finns det möjligheter för den som vill. Det är absolut inga krav när man jobbar, utan det är bara för den som känner sig manad och vill och kanske vill någonting mer. Så finns det möjligheter, skaffar man sig egna kunder så får man också provision på de kunderna för varje arbete fakturerad timme på den kunden. Så länge man är under Dalavippans vingar så får man den provisionen. Så där kan man tjäna mer pengar. Man kan också tjäna mer pengar på om man säljer våra produkter. Och sen har vi franchise-konceptet. Om man själv vill starta upp ett eget Dalavippa i någon stad, så finns den möjligheten också. Bra. Nu tänkte jag så här. Vill du visa lite produkter som du tar och säljer? Ja, det kan jag göra. Men då behöver vi gå till en annan plats. Ja. Ja, nu har vi fått fram lite grejer här som Anna städar med. Ja. Kan du berätta lite vad det är för produkter du har? Absolut. Det här är Dalavippans såpa. Ja, ska du lukta? Den här luktar på den. Vad fräscht. Eller hur? Vad är det? Det är tallolja. Ja, det luktar lite skog här. Det är ren och skär tallolja, och den städar vi mycket med. Och doften är ju helt fantastisk. Ja. Så den här är väldigt koncentrerad. Mer koncentrerad än den du köper i handen till exempel. För det är mycket vatten i dem. Ja. Dessutom är det gul såpa. Skillnad på gul och grön. Men det kan vi ta en annan gång. Sen har vi
Dalavipans huskur, och den kanske egentligen inte är husmorskunskap, men den är så himla bra så den använder vi ändå. Och det är som en torr såpa kan man säga. Mm. För det är inga farligheter i den här, utan det är liksom såpa och lite, ja, vad ska man säga, som en slags slipgrej. Fast den, mm, ja, samma. Ja, den slipar inte. Den tar allt som tål vatten. Mm. Och den här, den luktar fantastiskt fräscht liksom, utan att lukta kemikalier. Mm. Sen städade vi ju mycket med ättika och bikarbonat också. Mm. Nu hade vi inte något sådana med. Mm. Sen har vi vår egna lilla dalavippa som är äkta strutsfjädrar. För det drar åt sig mycket, mycket bättre. Det är salins. Nej. Det är salins. Vi tar från salins. Ja. Mm. Lokalt. Jajamän. Jag försöker jobba så mycket lokalt det bara går. Mm. Ja, och hållbart. Mm. Det är ju i tiden. Det är det. Helt klart. Du har ju nischat in dig och använda naturprodukter. Precis, det har vi. Och vi försöker tänka så hållbart med både personal, kunder. Vi vill jobba långsiktigt med. Det är viktigt att vår personal mår bra och att kunderna mår bra. Om kunder och personal mår bra, då mår företaget bra och hållbart på sikt också. Så det är bra för både miljö och personal och kunder och allting. Alla blir nöjda. Samhället. Jajamän. Jättebra. Mm. Så, då så. Nu har ni fått lyssna på Anna från Smedjebacken i södra Dalarna. Så att jag hoppas att det har varit intressant och att ni hör av er till oss nu på Curonova, och så hörs vi. Hej då. Hej då.